Jag har varit borta i typ 3, nästan 4 veckor nu. Och det var för att jag var sjuk under hela jullovet. Sen började skolan igen och jag har massor av inlämningar och sånt. Men snart, jag menar när, jag har inte börjat på det ännu, men jag planerar. Rewind, en sammanfattning av hela, av några videos från 2021 som blev stora. Några videos som blev stora på min kanal 2021. Och efter det så har jag stora planer för 2022. Det blir en video på det. På mina stora planer nu under 2022. Och det kommer bli mycket bättre än 2021. Bye.